Ja, hej och välkomna allihopa och välkomna ni som tittar på Play. Jag heter Peter Nyrén och jag är ansvarig för underhållning här på SVT. Och idag ska jag presentera er för Sveriges Televisions julvärld 2019. Det är lite speciellt i år för att vi firar faktiskt 60 år med julvärld här på Sveriges Television. Och det är många människor som har bidragit till att det har blivit ett sånt här fenomen som det är, att så många är engagerade och intresserade utav det här. Och det är naturligtvis för att vi samlar så många som upplever sin jul tillsammans framför Sveriges Television och tillsammans med julvärlden. Det har blivit så engagerande och spännande så att vi till och med gör en liten sändning när vi berättar om vem som ska bli julvärd. Det andra som är speciellt med i år, förutom att det är jubileum, är ju att några av de som har blivit mest kända, de mest profilerade julvärdarna, har lämnat oss under 2019. Den allra första julvärden var Bengt Feldreich, som var en tv-pionjär och var julvärd i många år. Han fortsatte ju sedan hålla kontakt med programmet ända efter sin pension, eftersom det är han som gör Benjamin Syrsas röst, och han spelade in de här insatserna till Kalanka och hans vänner under lång tid. Den andra som gick bort under året är ju den stora julvärldslegendaren Arne Weise. Han var ju den som införde traditionen med att tända ljuset som första moment i julvärdskapet. Och vi minns de här personerna för deras proffsighet, för deras mänskliga värme och deras inbjudande tilltal. Och det är ju just sådana kvaliteter som vi fortsätter att söka när vi ska hitta en julvärd på Sveriges Television. För sedan 2003 så är det ju så att vi bjuder in och presenterar en ny person som julvärd varje år. Och då är ju det kinderägg av egenskaper som vi söker är ju att man har en inbjudande värme och direkthet, en mänsklighet och stor livserfarenhet och naturligtvis en stark personlighet. Och jag är glad att kunna säga att det har vi hittat i årets julvärld, och jag vill be henne komma ut på scen. Varsågod, årets julvärld 2019, Marianne Mörk! Jag ska be dig komma över här, Marianne, så får du en bra bakgrund. Har vi kommit fram till. Granen. Ja. Ja. Vad roligt att vara här och vad roligt att få presentera dig. Det är många som känner dig från Sveriges Television, där du är Bigge i Bonusfamiljen. Och du har också varit gäst hos oss i Stjärna på slottet. Förutom många andra roller, och du är artist och skådespelare och regissör från många olika scener. Och jag vet också att du har mer att göra än någonsin. Det är två stora långfilmer på gång som du spelar in just nu till och med. Ja. Vi är i alla fall jätteglada att du trots det kunde se att du kunde ta dig tid och komma till oss och vara med oss på julen och vara julvärd 2019. Och jag är jätteglad att få vara här. Ja. Ja. Vad kommer tittarna att kunna se fram emot till julafton 2019? Ja, de ska ju känna igen sig framför allt. Och det finns ju så mycket av våra traditioner som är liksom lite på väg att försvinna. Jag tycker det ska finnas de gamla traditionerna. Vi ska visa kärlek. Det behöver vi mer än någonsin nu. Och vi ska ju nå hela Sveriges publik. Mm. Gamla som unga och var de än bor. Det är ju det som är min uppgift nu. Att med värme kunna gå in i deras vardagsrum, kan man säga. Mm. Och att de kommer in med mig och sitter. Och att man då har en dialog som kanske rör alla, ja, så de kan knyta an till något. Och så en och annan historia kanske. Det hoppas jag. Ja, det får vara lite kul. Ja. Men när du inte är hos oss och firar jul i studion, hur ser dina jular ut annars? Ja, det går ju upp och ner eftersom jag jobbar så mycket. Mm. För det mesta så är jag med min dotter.
och med mina barn och mina barnbarn och allting som går runt omkring där i släkten då. Mm. Man räknar upp och det är ju doppelgryta och det är julbord och det är mandel och det är julklappar och allting. Och sen så kan det vara skönt att bara en jul säga, jag orkar inte nu. Och då kallas det egen tid. För jag känner mig aldrig ensam på julen. För då har jag, och det är sant, då har jag lyssnat på Arne Weise som börjar där, tänder ljuset. Och så ligger jag där med Arne Weise i rutan och med Jansson, alltså Janssons frestelse bredvid mig. Och så har jag katten bredvid här på den sidan. Och det kan ju inte vara bättre då om jag är trött. Och så och måste vila ut en dag. Mm. För det är ju ett spektakel att sätta igång. Vill ni ha den en gång till? Det är ju ett spektakel att sätta igång en julafton hemma. Ja, just det. Alla ska äta och presenter och en blir ledsen och en somnar och en ska inte höra. Ja, allt det här. Man måste hålla upp det där. Mm. Och hjälpas åt. Ja, det är ju så viktigt. För jag tror att julen är ju förväntanstid. Inte, man förväntat, vad ska du göra i jul? Och allt det här med julen som då står för dörren. Men då får man inte glömma bort att man själv måste vara den som någon förväntar sig av. Mm. Man kan inte bara gå in och säga, var jul för mig? Utan... Mm. Man måste själv hjälpa till. Bidra och då blir, lite. Ja, då blir du bra. Mm. Men du var ju faktiskt gäst här hos Kattis Ahlström förra året. Ja, jag satt där förra året. Ja, kommer det att finnas någon gäst med dig i år också? Ja, men inte Kattis Ahlström. Nej, okej. Okay. Det blir några andra. Okej, okay. Men det vill vi inte avslöja nu, eller? Nej, det tycker jag inte vi vill. Nej. Vad bra. Ja. Jag tror att det finns de som har många frågor här nu och vill höra mer om de här planerna. Vi avrundar den här sändningen och tackar så hemskt mycket och önskar alla hemskt välkomna på julafton igen. Och fira jul tillsammans med Marianne Mörk. Absolut, välkomna. Tack ska ni ha.